Hej allihopa och välkomna tillbaka till min kanal och en ny video. Och idag kör vi en ny del av familjen Adams och det är del 7 tror jag. Och jag har varit borta ett litet tag nu från min kanal, jag vet inte om ni har märkt det eller så. Det kanske bara jag som nojar mig för det, men jag har varit borta i cirka 2 veckor tror jag. Jag tror jag la upp en video, men i alla fall, jag sa det här på min Instagram, men jag har varit sjuk, så det är därför. Och jag har inte kunnat ladda upp någonting då. Så det är därför jag har varit lite lack på videos. Men nu är jag tillbaka och kör ett nytt avsnitt av familjen Adams. Och också när jag har varit sjuk har jag spelat jättemycket Sims 3. Så att jag kommer också köra en Encrypted Household ganska snart. Så att jag tror att det blir min nästa video som kommer upp på kanalen, så ni får jättegärna kolla in den videon sen. Det vore jättekul om ni gjorde det. Jag älskar verkligen min Sims 3-familj jag håller på att spela med just nu. De är så härliga. Jag är typ helt kär i den familjen. Så att glöm inte att kolla in den videon sen. Det vore jättekul om ni vill göra det. Men idag är i alla fall dags för Taylor att föda. Förhoppningsvis så föder hon i den här delen. Eller hon ska göra det. Hon har ingen val. Men hon är i tredje trimestern och om ni har hängt med på den här serien så vet ni att hon väntar trillingar om allt går enligt planen. Och nu fryser mitt spel. Okej, mitt spel frös, jag vet inte vad det där var. Men i alla fall så har det kommit en ny update till Sims 4 så att jag tror till och med att det är idag den nya updaten har kommit. Det kan vara igår också, jag vet inte riktigt, men jag har inte spelat Sims 4 på ett tag. Men en ny update har kommit och det har kommit lite nya grejer till spelet. Jag vet inte exakt varför, men till exempel. Men i alla fall så är inte Emil i skolan och jag vet inte varför, om det har med en ny update att göra eller så. Så att han får bara vara hemma idag helt enkelt. Men det har kommit lite nya egenskaper till den här updaten och det är bara att uppdatera ert spel för att det här ska hända. Och en ny grej som jag tänkte att vi kan testa lite och kolla på idag är att man kan ha egenskaper till sina hus, till sina tomter och så. För er som har koll på det nya expansion packet som snart kommer, vilket är City Living. Jag kommer inte ihåg vad det heter på svenska, men City Living. Alltså om man får lägenhet och sånt. Det spelet kommer ganska snart. Jag tror det är i början av november. Så kommer det och då har de gjort en update nu. Så i alla fall där. Jag bara babblar nu. Åh, herregud. I det här nya expansion packet så kan man ha olika egenskaper till sina tomter. Och det har kommit några egenskaper som man kan ha redan vid base game. Det finns mycket fler att välja mellan om man har. Om man kommer ha den nya expansion packet sen, om man bestämmer sig för att köpa det. Men det har till och med kommit några som man kan ha för bara base game. Så att jag tänkte visa er dem. Och de hittar man här uppe. Så att det finns olika egenskaper man kan ha här för sin tomt. Och det är, jag tror 8 va? Som ni ser här, jag har 8 nya egenskaper som finns som kommer med base game. Som du kan ha i ditt spel nu om du bara uppdaterar det. Och så finns det super många fler man kan ha om man sen väljer att köpa den nya expansion packet. Men ja, de här 8 finns nu. Och man kan ha högst 3 egenskaper. Så att det är tomten och huset som får de här egenskaperna då. Så att jag tänker att vi kan välja några till det här huset nu. Så att vad som finns är hemtrevligt, snabb internet, bra akustik, vetenskapens tillhåll. Jag tänker inte prova uttala det för jag vet inte alls vad det betyder. Naturligt ljus, stärkande bris och privat bostad. Så vad betyder de här då? En hemtomt med den här egenskapen avskräcker alla utom de mest bestämda besökare. Okej, så att man får inte så mycket besök då. Men det vill jag nog inte ha. Ska se här, naturligt ljus. Kvaliteten på ljuset blir bättre. Bättre att bemästa moln och fotografering. Jag har inte fotograferingsegenskapen eller färdigheten för att jag har inte. Vad är det för expansion pack det kommer med då? Det kommer med. Jag kommer inte ihåg. I alla fall. Naturligt ljus tycker jag låter bra. Vi tar den. Hemtrevligt tror jag också låter bra.
bemästra matlagning, händighet och massa sånt. Det låter bra. Och sen den sista, vad betyder det här då? Den rymliga men intima känslan gör det lättare att träna på karisma, komedi och rackartyg. Okej. Snabbt internet eller den här då, tycker jag låter intressant. Jag tror vi tar det. Så de här tre egenskaperna har de för 12. Spännande. Så vi får se om vi märker någonting av det eller inte. Men ja, jag tycker att vi skippar tills Taylor ska födas så att vi slipper gå runt och vänta mer. Jag är så taggad. Och jag vill också tacka alla som gav namnförslag. Jag fick jättemånga bra. Och jag har valt ut några som jag tyckte extra mycket om. Och jag tror till och med att något namn hade, att det var flera som sa något namn. Så att, ja. Men vi hoppar i alla fall tills det är dags för Taylor att föda. Okej, så att jag har bara spelat lite av kameran. Taylor ska inte föda än, men jag tänkte hoppa in här lite ändå. För att jag ser att vi har fått den här. Och det står från tomt egenskap. Den rymliga men intima atmosfären gör simmarna självsäkra när de använder sina färdigheter på andra simmar. Och så ser vi att det är små typ plustecken och lampor över deras huvud. Så jag antar att det har med då... Ja, tomtegenskapen. Och vet jag inte om jag tycker lite irriterande med de här grejerna över huvudet. Men jag vet inte. Det kanske inte stannar så länge. Okej, det är dags. Oj, nu försvann den här. Taylor har börjat föda. Så spännande. Så det vi gör nu är att föda barn på sjukhus. Och ska vi se så att de kan följa med. Spännande. Nu hoppas jag att min mod som jag har fungerar som det ska. Så att det blir trillingar och allt sånt. Och jag har valt ut namnen så att jag ska bara... kolla upp dem som jag skrev ner lite snabbt. Ska vi se. Så spännande. Och det är en flicka. Första flickan. Och Carl, det är ju Taylors efternamn. Men vi vill ju ha Adams. Så jag ska bara skriva i det. Och sen, det första namnet jag valde var Vendela. Jag tycker det är jättefint. Förlåt om jag inte kommer ihåg vilka det var som just... föreslog de här namnen, men ett namn som föreslogs var Vendela, så det tycker jag är jättefint så att vi tar det. Och det är en till flicka, barn nummer 2. Åh, det här är så spännande! Adams. Och nästa namn jag valde var Emma. Så vi fyller i det. Och det är den tredje. Det blev trillingar. Allt fungerar som det ska. Åh, vad skönt. Åh, yes. Och det sista namnet jag valde var Luna. Eller Luna, det beror på hur man uttalar. Jag kommer säkert uttala det lite olika. Men ja. Oj då. Och paus. Yay! Trillingar! De ser precis likadana ut. De ser exakt likadana ut om man kollar här. Titta! De är så lika, alltså. Åh gud, vad spännande! Och alla verkar ledsna. Ja, det här kommer bli påfrestande, alltså. Vi kan väl gå upp och umgås lite mer om dem. Alltså, hur ska vi klara av det här, hörni? Trillingar. Kunna sköta om dem. Ja. Nej, de kanske sover. Det här betyder ju att de sover. Jag kan ha svårt att skilja från färgen när de sover eller när de är ledsna. Men vi ser igen så vi kan gå upp och umgås lite mer om. Och de är så lika allihopa. Så här har vi då, ska vi se, Vendela. Här har vi Emma och här har vi Luna. Ja, så nu är vi en jättestor familj. Jag vill bara ta en liten titt på familjeträd. Jag tycker det är så kul att kolla på dem. Här har vi då släktträdet. Nej! Chock! Jag är i chock! Har hennes föräldrar gått bort? Alltså,
shit, jag kommer ju nästan börja gråta nu. Nej. Båda hennes föräldrar har gått bort. Genom hög ålder. Hon fick inte ens umgås med dem en sista gång. Och så hörni, det här är så sorgligt. För er som har hängt med sedan början av den här serien så vet ni att Taylor har en väldigt dålig relation med hennes föräldrar. Men att de bara gått bort och hon har inte fått säga hejdå eller någonting. Båda två också på en gång. Jag vågar inte ens kolla om Adams pappa har gått bort. Har han det? Nej. Men då måste vi ju... Då måste ju Adam få ta kontakt med Måns. Men båda hennes föräldrar har gått bort. Åh, vad sorgligt. Okej, ja. Men här är vi då familjeträdet. Just nu ser alla likadana ut. Men det blir spännande sen när de växer till barn och sen tonåringar speciellt. Åh, jag ser fram emot det. Då ska vi verkligen se till så att de har olika personligheter och att vi kan så här ge dem olika stilar och allt sånt. Det kommer bli jättekul. Jag visste inte att de hade gått bort. Men ja, nu har vi trillingar. Vi ska se hur det går. Vad gör Adam? Han bara står där uppe. Jag tycker att han får gå upp och... Ja, nu är de ledsna. Okej. Han får gå och byta blöja. Och så. Men ja, jag sa ju att jag skulle göra en liten house tour. Jag har helt glömt bort det. Jag och min sjuka hjärna. Nej, men för er som inte har sett min senaste speedbild så gjorde jag ju om deras hus. Så att det blir lite större med en övervåning som ni nu har sett. Men jag har inte pratat något om det. Jag bara hoppar rakt in här. Men... I alla fall har de nu en övervåning till trillingarna och, men, får mata dem då. Till trillingarna helt enkelt, och det betyder att vi har lite mer rum, men vi har också lite pengar. Men ja, så att så här ser då övervåningen ut, och jag sa en grej i speedbilden och frågade om ni såg tavlan jag satte in som var custom content, och det gjorde ni allihopa, eller jag tror allihopa gjorde det i alla fall, och det är den här tavlan som sitter här, och ja, det är custom content. Det var en liten rolig grej, men i alla fall annars ser huset ganska mycket ut likadant. Dock har de delat ett plats på den här sidan den här gången och inte bakom huset. Men ja, om ni inte har sett speedbilden kan ni kolla in den om ni vill se det. Men ja, jag hoppas att ni tycker om att titta på den här delen. Jag vet inte om den blir kortare än vad det brukar eller så. Men spelar roll. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om att titta på den här videon. Glöm inte att ni jättegärna får kommentera och prenumerera på min kanal. Om ni inte redan gör det så ses vi i min nästa video. Hej då!